I den här serien så ska jag golfa mig från Helsingborg till Haparanda. Och jag ska åka E4, och det är en väg som går som en pulsåder genom hela Sverige. Och den ligger mig ganska nära, den här vägen, för att jag har åkt i 20 år och hälsat på släkten i Norrbotten och i Skåne. Så jag har liksom undrat över vilka golfbanor som finns längs vägen. Nu så ska jag ta reda på det. Och sen så när jag är klar så ska jag kasta mig i Torneälven, det lovar jag här och nu. Kanske kallt som fan, vi får se. Det är klart att en golfresa mellan Helsingborg och Haparanda måste börja på Helsingborgs GK här i Viken. Okej, mitt skåd här består av mina goda vänner Kalle och Martin som bor i Ramlösa. Är det där? Där? Vilket håller det? Ditåt? Bor nära här, har med sig sina grymma döttrar. De ska slippa spela med sina föräldrar. Så det blir foursome idag. Ebba och Agnes. Ska vi se handikappen. Jonas, du har inte spelat någon runda jag va? Ja, jo, lite grann. Ja, men du har ju tränat hur mycket som helst. Foursome, tre bollar. Börjar vi med på viken. Känns rätt på viken med foursome på något vis. Jaha du, klarar den. Oh, jag har valt rätt partner, kolla rakt på sticken. Bra Ebba! Bra driv Ebba! Fan vad fint här är. Blir så inspirerad. Nu ska du förvalta den driven också Johan. Jag ska ha sett ingen press. Bra Agnes! Bra Agnes! Tunnade lite. Spin i den. Stopp. Fan, kommer han den jäveln? Ja, det är som vanligt. Man får inte vara glad så länge, vet du. För det är väl så pass mycket match att vi bjuder på sådana, va? Absolut. Fram. Yes! Börja med birdie! Ja. Oj, det fanns en ramsa där. 7-1. 1-7-1. Jag har ingen... Som en saga. Ja, men så... Det är lugnt. Lay-up. Chippa och skjuta. Lay-up på en par lay-up. Ah, snyggt. Ja, äckligt. Rädda han dig, Kalle. Med den usla chippen. Ja då. Ja, bra Kalle. Aj, så bra Martin! Tack. Ur va? Yes. Ja, fusklaget är ett under då. Aj, bra städat Ebba. Sitt! Ja! Bra Agnes! Fint! Är det här fint eller? Ja! Så jäkla fint! Och så bara just att man går så här bland... Här ligger en boll också. Så bra slagen ju. Ja, den var faktiskt bra. Nej, synd. Offside. Ja, men där har vi en bra putt i varje fall. Ja, det är sant. Sjätte hålet på viken, lång par 4, ett av de vackraste greenområdena kanske i hela Sverige. Så går det längs Öresund hela vägen. Otroligt vackert.
Oh, det här blir ett nyckelhål. Så har jag. Nu satt den. Vilken jävla boll. Han lyfsar, det är helt otroligt. Helt otroligt. Han får bajta dig på en djungel. Sluta. Ja, alltså det är den sjukaste räddningen jag har sett. Ja, det är man... nästan att den måste vargranskas. Ja. Stopp. Och jag slipper putta. Så kan jag ägna mig åt utsikten här. Det är det vackraste som finns. Sexan på viken. Okej, men ni hittar bollen? Ja, de hittar den där inne. Ja. Det är tur, de har kortbyxor så att man inte... Är ni med? Ja, absolut, vi är med. Har du en lucka eller du bara tror på att träd är 90% luft? Jag har en lucka, men jag vet inte om den finns. Ja, det är bra. Den hittar du. Ja då! Den är ute. Ja, men det var ju samma som att chippa ut den åt vänster. Mycket roligare det där ju. Det står någon där. Där hade inte jag stått om jag var du. Jonas. Det är total kaos här nu. Det kommer att floppa. Det är inte en chans att du går över. Ja, jo. Helt lugnt. Men jag har 56 grader tyvärr. Med 60 hade jag gjort det lätt. Mycket bra. Fan, har jag den i bilen för? Saken är den. Gammalt att bära. Såg du var den till? Ja, det är bra, Jonas. Ja, bra par. Sjuan kan inte det hållet man ska gå för det, men det är så jäkla tråkigt att stå på 10 och slå en, vad är det då, en 8? Det var mycket roligare. Efter att kusinlaget och jag och Martin strulade till lite så känns det som att det är bara en socket nu. Tänk inte för mycket på den bara, Jonas, som kan rädda den här matchen. Åttan på viken, signaturhål här. Härligt ut mot havet. Nästan ingen vind nu, vilket är lite ovanligt. Liten glugg ut där. Det ser bra ut. Pure, ja. Oj, oj, oj. Det är tur, det är så vackert som man kan glömma golfen, Martin, eller hur? Det här är ju helt magiskt. Om vad? Ja. Ah, vackert. Kom igen. Oh, lite fiske på den också. Ah, bra, Agnes. Ah, bra försök, tjejer. Klar, bra jobba. Ah, vacker birdie, härligt. Bra, Carlos. Okej då, ni spelar väl bäst då? Och det är som är gjort för dig, Martin, en liten fin drå. Det här är också ett läckert hål, ju. Super i klubbhuset där. Ja då. Bra drive. Där, ja, du har ju det i dig. Det måste vara inbounce, va? Bra, bra. Det blir bra, den studsar in sen. Det är inte så jävla konstigt att de är duktiga där lag när Stewart Sink är med i laget. Han är ändå majorvinnare, ju. Va?
32 slag. What a surprise. Ja. Åsam, eller hur? Ja, vad underbart det var på viken. Som naturupplevelse så är det bland det bästa som finns i hela Sverige. Och sen den här 2200 meter banan lockar ju fram lite aggressivt spel. Men den här gamla damen kan bita tillbaks en hel del, även en vindstilla dag som det här. Svinkul var det i varje fall. Nu ska vi åka vidare. Jag kan Skåne så bra så vi drar till Småland direkt nu tycker jag.